så vann Sverige superkuppen i handboll. Vad säger du om det egentligen, Christer Ulfbåge? Jo, fantastiskt roligt. Nästan det roligaste som hänt sen första avsnittet av Lilla Sportspegeln. Ja, apropå det, Christer, så måste jag passa på att fråga dig. Hur tror du kommer sig att du funkar så bra ihop med barn som du gör? Jag pratar med barn som om de vore vuxna. Det är nog det som är tricket. Ja. Vad tycker du är roligast? Lilla Sportspegeln eller att Sverige har haft så stora framgångar i handboll? Svårt att säga. Det är nog hugget som stucket. Christer? Hallå? Där var man en helt ny människa. Vad gör du för något, Christer? Inget särskilt. Jag sitter här och bygger en nalle! Okidoki. Tack för pratet och lycka till, Christer. Tack tillsammans. You could always be number one.